Vilken är din favoriträtt? Pannkaka och sushi eller pasta carbonara. Hej. Karbonara. Pannkaka och sushi. Ja. Wow, vilken blandning. Ja, men vi är 10 pers. Hej. Hur har du lyckats hålla tyst om det här? Har det varit svårt? Hej. Lisa. Hej. Hej då. Hej. Nu, hej. Puss och sov gott. Nej. Nej. Kan du gå så här? Nej. Hej. Hysse. Hej. Hysse. Hej. Hysse. Hej. Hysse. Hej. Hysse. Nej. I hornen. Vad säger du? Vad ska vi kolla här då?